Mitt namn är Metin Türkoğlu. Jag har gjort allt man inte får göra, brorsan. Varför? För att jag är fucking bränd i huvudet. 30 000. Var kommer de där pengarna ifrån? Det är pengar jag jobbar. Ja, du har börjat jobba nu. Morsan jobbar en hel månad för samma pengar och jag får dem på 3 minuter. Så det var inte meningen att bränna halva stan och starta upplopp allt. Watch out, man. Helt ärligt, jag är fan bättre än det här. Nu på marken, det är ett fucking råd! Nu på marken! Tack. Jag har inte gjort det bästa, alltså. Mm. Du måste ju förstå att det här är en teaterskola. Har du förberett någon monolog? Alltså, helt ärligt, jag vet inte ens vad monolog är. Du vet, min pappa har alltid sagt att man ska skriva typ en bok, plantera ett träd, skaffa sig ett barn innan man gitt. Aina, aide, gitt, shurra, heitsi. Metin, alltså, jag skulle vilja ge ut din bok i handen. Är du efterbliven eller? Vi ändrar alla platser, tiden, människor. Ingen kommer någonsin koppla ihop det. Jag kommer döda dig. Alltså driver du? Har du kollat ner oss allihopa bara? Stopp allt! Vänta bara! Oh, okej. Okay. Vad gör du? Du gav mig en signal. Jag gav dig en kram.